att fördela på hela tiden. Ja, välkomna till den 30:e segelflygkonferensen. Den första segelflygkonferensen den hade vi på Sundbyholm utanför Eskilstuna 1983. Hur många var med där? Det är klockan här. Nej, rätt många. Ja, inte så många faktiskt, det var ju positivt. Nej, det var inte positivt. Så, vad sa du? Jag tänkte börja presentera lite folk som jag har ansikte på dem. Börja med mig själv, Robert Avedin, ordförande. Henrik Svensson, förbundschef. Kalle Kallin, hej på dig Kalle. Det är vi tre som utgör segelflygets ledningsgrupp. Det är vi som är diktatorerna. Sen har vi styrelse också. Lillebror, som står där. Han är vice ordförande. Barbara. Hej unga. Hon är borta idag. Ja. Så har vi Thomas Puls. Ja. Hej på dig. Peter Holm. Det är Peter här. Ja, det är där. Så har vi Jim Körberg. Han står där. Och det har jag glömt nu. Ingen. Och sen vi har anställda. Det är ju Henrik. Så har vi Anders Blom. Är Blom här? Nej, inte Torbjörn Olsson. Men alla känner Blom här. Torbjörn. Hej på dig Torbjörn. Teknisk chef. Har vi Maja, är hon där? Nej, jag är också där borta. Är det alla tre gånger som har borta? Ja. Intressera dem, Birgitta. Så har vi nu anställt en ny ekonomiassistentsekreterare, Birgitta Sätzen. Hon har precis börjat och kommer att sätta sig in i framförallt ekonomi då. Och sen över sekreterare och tjänster då. Och ja, du vet inte så mycket om segelbygget här. Jag är också bara en fördel. Men så de som inte har det får betala 350 spänn istället för att lämna lokaliteten. Och sen till middagen nyktet ikväll så ska man köpa sådana här vikarbiljetter där ute i receptionen innan man går in på middagen. Det har varit så de sista åren. Sen kommer vi till programmet. Den bilden där. Den är som ni säkert förstår inte tagit denna sommaren, utan den andra sommaren. Programmet, som ni säkert har kunnat konstatera, så har Gerard Weibel lämnat återgruppens kollektivt sjuk. Så det var ju trist. Vad vi har gjort är att det är samma program som tidigare, Weibel utgår. Vi har lite... Alla har föredragshållare på ett par minuter längre och det är lite
mer luft i programmet som man ska, det står till och med här nu att man ska mingla. Skapa nätverk och sånt där. Så att, och vi har gjort det så här att vi har tre liksom spårsessioner. Vi har juniorer, teknik och tävling. Och sen är det också så att alla föredrag kommer att videofilmas och läggas upp på YouTube. Så det innebär att om man nu är några stycken från en klubb så kan man liksom dela på sig. Så kan man sitta, de som är nördar kan ju sitta sen ett par kvällar hemma och nu se på det här. Vi börjar nu med först är det Jimmy som kör, han var i årets Sylanderstipendiat. Så han ska ju tala om för oss andra vad han gjorde av med pengarna. Och så får ni då liksom bedöma om han har gjort skäl för pengarna och han ska betala tillbaka. Sen så kommer i det andra parallella här, eller hur Jimmy? Ja. Rätt, han står där också. Sen så kommer parallellt så kommer Bernt Olofsson, Bernt sitter här någonstans. Här sitter det. Ja. Det här nya Herland som vi köpte i våras och som ju blev ett fullständigt fiasko för det var datanördare inblandade. Nu har Bernt jobbat som en idiot för att övertala dem att det ska fungera. Så sedan ett par dagar tillbaka så finns det film. Och så ska Bernt snacka lite om vad det funkar. Eller rättare, om det kanske funkar. Om det funkar. Och här i denna stan ska vi ha det här sedvanliga RSD-seminariet. Sen så kommer det juniorerna att snacka med Simon, kommer att peppa folk att börja stå där bak. Kommer att peppa folket, speciellt juniorer, att börja tävla. Jag har fått i uppdrag av Blom att prata om termiklöjning, vad vi ska göra. Och så kommer Rickard att prata om AAT-strategi här. Var är Rickard? Han sitter där nere. Sen blir det lunch. Sen i eftermiddag så är juniorkör så ska ge märket åt. Var är ge märket åt? Det vet inte många som känner igen honom, han har tagit av sig den där förskräckliga luvan när han börjar fästa. Och han ser faktiskt riktigt trevlig ut då. Han ska snacka om kondera, men det blir inte bara det här nya kondera. Du ska snacka lite mer om kondera. För de som gillar sånt, det ska inte jag lyssna på. Och sen ska Thomas Puls, han ska prata om omlackeringar på precis utplan. Och sen så kommer, här i denna salen så kommer idag Rickard och Börje och Mika. Varsågod Börje. Nej. Där är Börje och Mika var någonstans här. De tre som var borta där i USA. Ulf Ringer skulle också varit med, men hans morsa också blivit sjuk så han kan inte komma. Så de ska snacka om det här stora äventyret i Texas. Så ni vet, åtminstone vad det var. Och sen så har vi kaffe och sen efter kaffet så träffas vi ute vid den här Sibersen för att dela ut, det är ju den här Danelid-Sibersen och där ska vi dela ut Danelid-stipendiet till nästa år som ska få flyga med det skötet där ute. Och i det sammanhanget så vill jag nämna att vi har ju startat upp ett juniorprogram också som Benke Hall och Johan Gustafsson och Thomas Hult jobbar med. Och imorgon förmiddag så kommer Benke och prata lite grann om vad de har jobbat med. Men en av grejerna man har på mig, där ute i utställningen så är det en sån lottmarknad där man kan köpa grejer. Alla grejer som säljs där går till den här Danelidsfonden för att köpa en bra transportvagn till Sibersen. Så även istället för att donera pengar så kan man ju lägga en tusenlapp och så tar man ett jävla palte som man kan slänga när man kommer hem. Men det är liksom att få in pengar så till den här fonden så vi kan köpa en bra transportvagn. Sedan så i teknikbiten så ska vi enkelt snacka om Phobos, det första serietillverkade plastflygplanet. Och varför det? Jo, då är det faktiskt så här. De här gamla gubbarna som driver museet på Leberg, de gillar ju bara baby och Olympia och varje sånt. Alltså det som är före 1945. Kom ju på här att vi, de flesta i min generation i alla fall, det är våra ungdomsveteranflygplan, det är ju Phobos, Arlibeller och KSX och sånt. Men det är ingen som bryr sig om det. Så nu ska vi köra en drive här. Vi ska bilda SVS-station 2.0. Det är 60-talsflygplan. Det är ungdomsflygplan. Och då ska jag först inlägga. Det kommer till och med artikeln om det här. Det kommer in en artikel om SOK. Sen i tidningen. Så ska Benke snacka om födelser. Och sen det sista här då, Talien. Då ska vi informera och diskutera vår nya tävlingsorganisation. Och så ska lillebror och Mika som är våra nya coacher. Så ska de presentera sina tankar om hur vi ska vinna VM framöver. Och
Och sen är det priset till det här autot. Nej. 17.00. Jag vet inte. För det är inte alla som har det att göra. Alla ska vara 18.45 på priset. De juniorerna, de träffas i Stenbocken klockan 17. Men det är bara för juniorer. Och där kör Jim och Lillebrorsprogram där med dem. Men det är programmet för dagens aktiviteter. Och eftersom vi slutar med Lillebror och Mika så får de komma fram nu. Och nu ska, nu håller vi faktiskt tiden. Och nu ska de presentera Meet the Team, våra landslag, 2013-14. Jag pekar ju som idag. Men jag tror inte du ville vara med här. Jag tror bara du ville räkna med det. Pekka är... Ja, du är väl högsta hönset för Avalandslaget. Så att... Viktigt att glömma. Vi har landslagsjuniorerna. Ja. Jag hittar ingen bra bild på David, så jag hittar tog en från Facebook. Men det är han. Inte hon, tyvärr. Simon Lundqvist, Jimmy Bengtsson, David Gustafsson, kom fram. Norrlandslaget, det är samma gäng som var med på dam-VM:et i Arboga. Teresa Toivonen, Barbara Selén, Gloria Stenfeldt, Gunilla Lindell. Kom fram. Så, då fortsätter vi med ytterligare ansikten på bilden. Då ska vi se. Klubbklasslandslaget består av Martin Ekdahl, Erik Ottosson. Välkomna fram. Standardklassen, Ronny Lindell och Jan-Ola Nord. Vi ska tillägga det att det är den klassen som verkar ha roligast. Nice people. Nice for me ändå. Vad var det som sa? Ja. Fortsätter med 15 meter. Rickard Svanström, Börje Gustafsson. Välkomna fram. Sedan fortsätter vi med 18-metersklassen. Börje Eriksson och Marcus Graner. Marcus är i Thailand. Han valde det istället för det här. Ja. Men det skulle vara två sittklasser. Vi delar typ av. Kan vi diskutera köpplatser? Openklassen, Ove Engström, Jim Acketoft. Välkomna. Jaha. Tvåsits har vi resonerat på det här sättet. Det är ju så att det är få deltagare i de tävlingar vi har haft och vi ser fram emot om det är någon som är intresserad här att man tar kontakt med TK då.
Så får vi se vad vi kan göra. Vi vet att det finns duktiga besättningar, men gör det till känna. Ja, sen har vi Johan Gustafsson och Daniel Alin, han är inte här. Daniel Alin, han ska vara med på Unlimited-klassen i Finland. Johan Gustafsson, är han här? Ja. Där, kom igen då. Och sen har jag haft den stora förmånen att utse mig själv också. Jaha, Svenskt Tävlingsflyg 2.0. Det här är delar av 2.0. Det är landslag nu som vi ska jobba vidare med. Och nu går det bra att fotografera ytterligare här. Idolbilder. De här tjejerna och killarna, de är gripbara nu under hela konferensen. Känn och kläm på dem. Få information. Och intervjua dem lite grann vad de har för ambitioner. Så kan ni berätta det för mig sen senare ikväll i barn. Slut. Och en sak ska man tänka på. Det är våra ambassadörer. Och de är på rutt. Tänk på det. Och ni ska också tänka på det. Kanske vi ska tänka på det. I eftermiddag så avslutar jag och lillebror i ena delen av sessionen här med att berätta lite grann om framtiden, diskussion. Och där kommer vi också berätta vilka tävlingar de här piloterna kommer att åka närmaste åren. Så välkomna lyssnare. Tack. Ja, då får ni leva med. Ska vi mingla? Okej. Och nu ska ni mingla.